det för sällskap som har samlats här? Jag tänkte komma här vid min brasa och sätta mig i lugn och ro och läsa lite ur mina brevsamlingar. Ja, jag har många brev jag har skrivit till mina vänner. Jag heter Helene Kärrbäck. Men jag döptes faktiskt till Helena Sofia då jag föddes 1862 i Helsingfors. Där bodde jag med min mor Olga, min far Svante och min storebror Magnus. Men då jag var 4 år gammal, då ramlade jag i en trappa. Bröt min vänstra höft och skadade mig så illa så jag kunde inte leka och springa som andra barn. Jag fick sitta hemma i stillhet och mina föräldrar gav mig papper och pennor som tidsfördriv. Och jag ritade. Jag ritade allt jag såg. Katter och kaniner jag såg då jag tittade ut genom fönstret. Jag kunde inte heller gå i skola. Så min mor, hon anställde en privatlärarinna, Lina Ingman. Lina såg de här teckningarna, bad att få visa dem för Adolf von Becker. Och herr von Becker konstaterade, om det faktiskt är en 10-årig flicka som har ritat de här, så bör hon få frielevsplats i Finska konstföreningens ritskola. Så där började jag, endast 11 år gammal. Men jag fick ändå väldigt goda vänner. Där studerade Ada Tillén, Maria Wik och Helena Westermark. Jag vill börja kalla varann för målarsystrarna. Höll ständigt kontakt. Åkte på utfärder, målade i ateljéer tillsammans. Och skrev brev. Tusentals brev. Och det av de här breven jag har en del sparade, som jag tänkte läsa ur. Jag har skrivit i alla mina målarsystrar. Men till Ada Tillén har jag här 57 brev sparade. Jag brukar börja med kära Ada. Men jag avslutar breven på olika sätt. Ibland som din vän Helen eller vännen Helen S. Din gamla vän Helen. Vännen Helen. Din gamla Helen. Gamla vännen Helen. Eller gamla vännen Helen Kärrbäck. Vän Helen S. Gamla Helen. Din gamla tacksamma vän Helen. Din mycket gamla Helen. Eller endast Helen. Din gamla vän och kamrat Helen. De här breven är skrivna mellan 1902 och 1932. Ada var 10 år äldre än mig, född 1852. Hon studerade ju tillsammans med mig och vi vistades delvis också samtidigt i Paris. Ada hade en medfödd ögonskada och fick tidigt insatt ett glasöga. Det betyder att hon kanske fick anstränga sig ännu mera för att få perspektiv i sina målningar. Men hon gjorde väldigt fina tavlor. Här har jag i alla fall ett brev som jag skrev i Hyvinge. Den 3 augusti 1904. Efter våra studieår tillsammans i Paris och i Bretagne där vi målade sommartid, så återvände jag
1890 till Finland. 1902 flyttade jag tillsammans med min mor till Hyvinge. Och de första breven i den här samlingen har jag skrivit därifrån. Vet du, jag har mer minnen från Nothamn än från prästgården. Och där är ju tider som varit mer innehållsrika i ens liv. Pastorns namnsdag är ett mycket blekt minne. Jag minns bara att du skulle ha mig att spela fyrhändigt där. Och det var obilligt, den heta år. Och att jag året förut hade sett det så som barn såg det. Och icke kände igen huset. Men allt detta var där något för den som skriver. Man får ej söka upp bara behagliga, bekväma ställen om man vill se mycket. Ja, Nothamn. Dit reste jag sommaren 1890 och 91. Då jag återvände från mina studieresor så kom jag till den här trakten. Jag besökte Ekenäs men vistades främst i Snappertuna där min bror Magnus var ansvarig för restaureringsarbetet vid Raseborgs slott. Jag bodde i prästgården. Måla landskapsbilder, bland annat Raseborgs så medan jag vistades i Snappertuna. Men församlingsmedlemmarna bad mig med på utfärder till Hallstö och Nothamn. Jag blev så förtjust i skärgården där så jag bad Ada med som sällskap följande sommar. Och vi vistades några veckor ute på Nothamn. Det är det som jag kommer ihåg här många år senare i mitt brev. ”1907 skriver jag från Hyvinge i april. Kära Ada, vet du nu är jag i modellnöd och vänder mig till dig som varit så snäll och sagt att jag får besvära dig. Det är nu icke fråga om dig själv som jag så gärna ville ha. Där är inte ett hopp, det förstår jag. Men jag ville fråga om du har tid att köpa en blomma åt mig. Nu är jag mest bekant med azaleor. Har mest tecknat och målat den sorten. Och det är just deras tid, sade mamma, som var till staden igår, fast jag då ej tänkte på den utvägen. Helst en vit eller mycket ljus. Röd. Det gula, laxfärgade, tycker jag ej om. Och det är bra om det är tätt med blommor. Du som målarinna vet ju nog. Storlek och pris får du bestämma. Ta den som passar bäst och be dem sända till Hyvinge. Jag ska sedan ersätta dig så snart du låter mig veta priset. Ja, det dröjde och jag blev otålig. Så några dagar senare skrev jag till Maria Wik. Ett brevkort postat den 8 april. Kära Marie, nu måste jag återbesvära dig. Det är så att jag bett Ada köpa en blomma för att måla. En vit eller ljusröd azalea. Och nu börjar jag tänka att hon kan vara bortrest då den ej kommit på fjärde dagen. Kunde du höra i telefon om hon är hemma och kan åtaga sig det? Och om hon icke kan det så skulle du kunna be dem från någon blomsterhandel sända hit ut en sådan. Lite rik på blommor helst. Det är ju mycket illa att besvära. Men sådant förstår bara en målarinna. Jag skulle gärna göra en studie med ens.
Ja, vi bodde i närheten av stationen där i Hyvinge. Och det var lätt att få paket hämtade från stationen. Jag bad ofta Maria eller Ada eller till och med Helena Westermark om hjälp. De skaffade det jag behövde i Helsingfors och skickade som tågpaket. Den 11 augusti samma år, 1907. Två av systrarna har hälsat på i sommar. Helena en kort stund och Marie som jag ej vågade bjuda på annat än att vila på min soffa. Hon var så medtagen av en äventyrlig färd i kärra över ängar och diken. En karl hade kört henne vilse på färd till stationen. I samma brev. Här är som på en badort. Publiken och livet. Och för en vecka sedan hade vi en rysk invasion. Lite större än din. Det var 10 000 man. Det var början av de stora manövrarna. Och man väntade att slaget skulle stå här nära. Men efter 3 dagar drog det sig till en annan sida. Lojotrakten sägs det. En stor del tågade här förbi och det var en ohyggligt sorglig syn tyckte jag. Många med sår på fötterna släpade sig fram och stödde sig mot något. Och så att se dessa tusental utan arbete och yrke. En afton spelade regementmusiken i parken. Och sedan vore ortens unga damer bjudna på officersbal som slutade så att folket trängde sig in. Golvet fullt. Och ingen kunde dansa. Sedan alla tågat vidare hade vi ännu kosacker. Vidriga med ljusa lockar och knutpiske. Det redo mycket kring vår gård och sköto i luften. Folket sade, vad är detta? Det säger att det är lek. Kanske gör det dem gott att se det ändå. Ty här är bara övermod. Några år senare, den 2 juli 1912. Kära Ada, jag kommer just från vallokalen och vi hade alldeles för oss, som vi hade alldeles för oss själva. Och nu får vi se om det blir bättre sedan vi varit och styrt land och rike. I samma brev. Maria reste igår afton här förbi för att rösta. Från Päivölä, där hon hamnat. Och imorgon följer Anna ut med henne. I samma brev berättar jag ännu om Venni. Venni har jag också träffat här. På väg till en obebodd ö i Tvärminne. Där hon skulle bygga sig en villa. Ty på träskända kan hon ej måla mer. Och var så förtjust i de kala klipporna. Det som oroade henne mest var att hon ej kunde mura. Hon skulle göra allt själv nämligen. En äkta soldan. Men mycket vänlig var hon. Ja, hon fick ju sin lilla stuga så småningom där ute i det här Tvärminne. Och mycket byggde hon och hennes familj själva. Men byborna i Tvärminne var nog ibland lite förundrade över vad det var för sällskap som hade flyttat in. De brukar gå omkring nakna och solbada. Och det här var väl lite främmande för Tvärminneborna. Ja, hon kom
senare och besökte mig också här i Ekenäs då jag flyttat in på Perspektivet. Då tältade hon på min gård i flera dagars tid. Men här är nu ett brev från 1912. 31 juli. Marie var här en dag på väg från Håfors till Våls. Mycket matt efter en veckas resor. Bra snällt av henne att komma denna väg. Hon hämtade häftet med Harrisons tavlor. Det var ej mycket. Varför blev det ej mer? Marie själv målar det gamla vitrappade huset där det har fyra rum med rått bo under golvet. Minnes du dansen på Strömsöhus? Så trevligt att Nothamn är fredat. När jag kom från mina resor och såg de klippor som hette Nothamnsporten kändes det underbart lätt och fridfullt. I sommar bor professor Elving med familj på Hallstö. Och någon gång får jag väl höra om Oskar och Josefina ännu hänga mellan de högt uppbäddade sängarna där. Och om ekarna står lummiga som förr. Men det var ju icke du som var med då. Det var alla det underbara från prästgård och villor. Det som nu är och döda. Ja, det var de som jag åkte med och jag bodde i prästgården. Som tog mig med på sommarutfärd till Hallstö. Och Oskar och Josefina som jag skriver om. Det var det svenska kungaparet. Det berättades nämligen att husbonden, han ville inte sätta tsarens porträtt på sin vägg. Så han seglade iväg till Stockholm och köpte kungaparets porträtt och hade dem i sin stuga. I samma brev skriver jag: den som kunde måla en bra tavla i sitt liv. Bara en. Mer begär jag inte. Och jag vet vad jag ville måla. En Batseba här i skogen. Jag har sett henne. Men var få modell. Om lördagsaftnar smyger jag omkring bastun och hoppas få se henne. Det vill säga hennes valör mot himlen. Du förstår det som målarinna. Mamma hälsar. Vi väntar nu Marie i denna vecka och min bror. En kusin, Lupander, bor på Riihimäki. Hans fru väntar vi med. Nu är det ett pignöje att åka i bil på Hyvinge. En gång har jag varit ute med. Den 12 mars 1915. Då skriver jag om några större händelser. Och den andra, den skriver jag så här om. Den andra händelsen var ett brev som annonserade herr E. Reuters ankomst om fredag. Och igår steg han in. Presenterade sig som något målare, konstintresserade och ägare av fyra mina tavlor. Förresten, forstmästare i Torneå. Han var en enkel, sympatisk man och mycket inne i modern konst. Visste var Gauguins arbeten finnas i privatsamlingar i Paris och Moskva och så vidare. Och framför allt såg världen med målarögon. Vi talade om konst
och kom bra överens fast jag sett så litet. Han hade nu ställt sitt liv bra. 4 månader om sommaren sår och planterar han träd i Torneå. Är skogsmänniska uppe i Lapska fjäll. Och om vintern reser han till Paris och vet vart. Föredrog Frankrike framför Italien. Nu skulle han hem till Torneå. Bara hälsa på en vän i Sankt Mikkel på vägen. Och efter 2 veckor till Stockholm. Kanske längre. Är det ej ett trevligt liv? Efter 1,5 timme försvann han ur vår åsyn. Hans farfar var präst i Ekenäs och denne är född i Torneå. Vet du något om släkten? Fastrarna bo i villan i Ekenäs än. Ja, den villan, den finns ju här uppe på Slottsbacken. Och några somrar senare, 1918, då kom Einar Reuter för att besöka sina fastrar där. Jag hade kommit till Ekenäs för att måla hela sommaren. Jag målade i Käppaträdgården. Einar vistades nog mest i parken han också. Han tog fotografin av mig. Och på de fotografierna ler jag. Jag målade också ett porträtt av honom. Seglaren. Om ni någon gång ser de porträtten, ja, då förstår ni nog. Jag var ju nog lite förtjust i Einar. Men tillbaka till breven. Sommaren 1917 skriver jag till Ada. Törs jag säga ut en tanke om Ateneum? Det mest döda tyckte jag fanns i neoimpressionismen. Var förtjust i Van Gogh, men hade efteråt mer av minnet av Cézanne. Det är något så passionerat i Van Goghs teknik som bländar en. Det säger också konstkännaren. Och sedan mer djup i en annan. Jag ville gärna se huvuden av Van Gogh. Ja, är och är de kinesiska dikterna vackra. Det är litet jag hann skriva av. Men jag vill gärna ha dem. Och när du studerat dem får jag dem ju tillbaka. Den till Pa var lång, är ej början vacker. Många mycket vackra han jag ej skriva. I samma brev. Jag har funnit ett vackert landskapsmotiv här, men törs ej måla det. Här finns förbjudna områden och jag har ej lust att gå i fängelse. Nu ville jag gärna ha en färgrik, vacker kvinnlig modell. Och hon står ej att finna. Det är också rovfågelaktiga alla i år. Typen. Vi är nu 3. Mamma, flickan och jag. Som står i kö vardag för bröd, smör, socker. Petroleum, post med mera. Därtill går en tid. Mamma stod en timme för bröd idag. Jag gjorde det igår. Allt fås på olika tider. Man är så uttröttad och får ändå vara glad när man får något. Ännu i samma brev skriver jag. I politik tycker jag som alltid att jag som blivit förtryckt i mitt lilla land håller på det smås rätt mot överfall. Det är bra att Amerika gått med. Bara nu inte Sverige igen tager vår mat
vårt mjöl. Det har givit åt Tyskland sitt. Den hösten, 1 oktober 1917, skriver jag. Kära Ada, tack för ditt brev. Det är roligt att höra av gamla vänner. Du kan väl tänka dig att allt detta som nu personligen angår mig mycket tager på. Tänk dig om allt ditt drogs fram och granskades. Till och med de gamla kritiker skolar ju fram. Och verka som gift ännu. Men jag sitter här långt ifrån och vet ej ens vad som är med. Man vet ju ej av en katalog. Och sedan kommer glömskan och blir ljuvlig. Att där är saker du ej förstår är ju naturligt. Där är mycket hastverk, skissartat. Ty det har på senare tider varit nödvändigt att sända ut och försöka sälja. Dyra tider och ålderdomen som nalkas. Och jag har varit rent förbi av trötthet om jag också gått uppe. Och nu talar du om en flyttning till Håfors. Nej, vet du, det är det sista jag önskade. Helsingfors har aldrig givit mig något andligt till godo. Har inte ett innehåll för mig. Det är tråkigt. Människorna rusar omkring. Hinna ej tänka. Och jag orkar ej ha sällskap ofta. Det skulle taga livet av mig. Och vi har ej råd heller. Nu får vi jämt så mycket som behövs för det enkla liv vi hittills levat. Skillnaden blir bara att man har något mindre oro, ej är så jäktad var minut. Bor man i Håfors måste man dessutom flytta till landet. Dubbla utgifter. Och ser du mamma tycker om detta, blott hon ej har något som stör den jämna gången i allt. Det hon mest fruktar är en tjänarinna. Hon talar alltid om en vaktmästarfru som aldrig behövde en tjänarinna. Hennes barn gjorde det för henne. Det är hennes ideal. Hon säger att hon önskar dö utan. Det är ej mitt. Jag längtar till målning. Men jag vet att det alltid var strid när vi hade en. Ja, många gånger hade känts som om jag kött mera sysslor där hemma än haft tid för att måla. Ja, jag har säkert stoppat flera par strumpor än vad jag gjort målningar under årens lopp. Ville jag rent i Ekenäs. Jag ville hit en period för att få måla i lugn och ro. Jag skriver vidare i brevet. Jag har haft planer på Ekenäs. Det vill jag tillstå. Och har lite tänkt resa dit för att se på staden och höra om pris och förhållanden. Men har ej orkat ännu sedan jag blev ledig. Nu är det ju också vardag. Så mycket rykten och osäkerhet att man ej gärna ger sig av. Och så de evinnerliga köerna här. För det dagliga brödet stod mamma sist 1,5 timme. Och det trängde så på att disken sköts in mot väggen. Hon var alldeles förbi när hon kom hem. Så är det för allt man ska ha och knappt är det. Idag har vi röstat. Jag röstade på jordbrukarlistan. Här ropas porvari på alla vägar, igår och idag. Ja, visst var det
oroliga tider, både sommaren och året 1917 och 18. Men 1918 kom jag i alla fall till Ekenäs för att måla hela sommaren. Bodde på flera olika platser i Ekenäs och måla främst i Skepparträdgården. ...1919 då återvände jag till Ekenäs. Einar som varit med i Skepparträdgården sommaren 1918, han åkte till Norge. Ja, det var jag som rekommenderade Gausdal, där jag vistats många somrar. Bergsluften där i Norge gjorde mig så gott. Han åkte iväg och jag återvände till Ekenäs. Den 30 juli 1919 skriver jag. Kära Ada, jag sitter och väntar på timmen då en häst ska föra mig till tåget. Sen till mamma på Hyvinge. Jag ska vara med henne 10-14 dagar. Sedan hit igen för att fortsätta mitt enda arbete som blivit avbrutet så snart jag tagit det i min hand. Det har vilat ett olycksöde över min fred. Och då kommer din hälsning med gratulation. Så roligt. Ja, jag har skrivit det här svarsbrevet samma dag på min namnsdag. Det är en dag som jag ofta har firat. Många gånger tillsammans med Helena Westermark. Och om vi inte haft möjlighet att träffas så har vi i alla fall skickat kort med gratulationer till namnsdagen. Jag fortsätter i samma brev. Vet du, här blir min inflammerade kind sval. Här har jag ej några spända, irriterade nerver. Det är ro. Man glömmer sig själv som i ungdomen i Paris. Ingen rädsla för något. Helt sund och lugn. Och ändå ständigt rädslan. Hur är det nu med mamma? Hon är på Hyvinge. Vill ej lämna sitt hem. Vill ej ha någon som bor med henne. Och jag förstår det. Vänner ser efter henne och den lilla flickan 2 gånger dagligen. Hon skriver nästan varann dag. Ja, nästan varje. Hon och min bror som varit där säger att hon mår bra. Så även fröken Torkell som ser efter henne ofta. Nu ska jag vara en tid med henne. En tid vore vi uppsagda där till flyttning och sökte nya rum. Där är ju nästan omöjligt att få utom långt bort i skogen. Sedan befanns uppsägningen vara en nervös ryck av värdinnan. Men tänk dig hur det var för mamma och hur mycket jag kunde tänka på målning då. Ett minne till som jag skriver om härifrån Ekenäs. En dag stod jag på Fisktorget och såg på ekstocken. Där kom ett par i en roddbåt. Det är domaren, det gamla spektaklet, sade gummorna. Han står således i senit än. Jag bor i stadsdelen nedåt stranden. Helt nära kyrkan. Det är en gammal stadsdel. Målar modellmäst. Ulla Barman, en ung flicka. Kapten Barmans dotter. Ja, det var nere vid Fisktorget hos Sigrid Nyberg jag fick rum. Vi blev väldigt goda vänner. Jag bodde hos henne flera gånger och också 1925 i juli medan man gjorde min lägenhet här i Ekenäs vid perspektivet klar för
inflyttning. Sigrid satt också modell för mig. Med mina väninnor har jag ju skrivit en hel del, men också med många andra bekanta. Kanske vi träffas en annan gång, så berättar jag och läser vad jag haft för tankar då jag skrivit med mina andra vänner. Ja, de här brevväxlingarna är lite olika. Med Ada har jag, som ni hört här, diskuterat mycket vardagshändelser och livet här i Ekenäs. Med Helena Westermark, liknande, men kanske ändå lite mera praktiska frågor. Och med Maria Wik har jag diskuterat mycket om konst, material, vad som är bäst att använda då man målar. Vi får träffas en annan dag, så läser jag ur de brevväxlingarna.